Ja, Linus Hultström, tack för 5 fantastiska år i Djurgården Hockey. Hur känner du nu, eller om du blickar tillbaka, hur vill du sammanfatta tiden? Jag har haft 5 otroligt bra år här i Stockholm och Djurgården. Och, det är få förunnat att få spela en så här fin klubb som jag har gjort. Det var en dröm sedan jag var liten att få spela i Djurgården. Och, kanske till och med pappas dröm att någon i familjen skulle få spela där också. Så det är stort. Om du, precis som du är inne på, om vi tar det från början. När du blev aktuellt med Djurgården, när du skrev på kontraktet. Och det innebär ju att du skrev på, som du säger, för ditt favoritlag. Vad var det, liksom, det första du tänkte och vad sa du, liksom, till dina föräldrar? Nej, men när jag fick veta att Djurgården var intresserad från början så var det nog inte så mycket annat som var fokus, utan det var bara Djurgården som gällde. Och det har ju varit favoritlaget ända sedan barnsben, och det var en stor ära att få skriva på, och det har varit fantastiskt att vara här så pass länge som jag har fått vara. Minns du vad dina föräldrar tänkte nu när du berättade för dem att du har skrivit på kontraktet? Nej, de var nog mest glada. Jag tror pappa gick in i internetbutiken och beställde hem någon snygg tröja direkt. Och om vi tar det år för år i en kortare sammanfattning. Du började ju att sätta avtryck redan första säsongen. Ja, nej, jag kom hit. Vi hade ett bra lag när jag kom hit med Sörensen och Toresen och Mette Andersson bland annat. Hank och Högström var här också, som är här idag. Vi kämpade ganska hårt den säsongen, men klarade oss i alla fall till en play-in där vi, nej, kvartsfinal till och med. Vi spelade play-in mot Brynäs och åkte en kvartsfinal mot Skellefteå, kan stämma. Men redan där så tycker jag att det tog ganska bra fart med höjdpunkt år 4, som jag kan tycka, med finalen såklart. I år så har vi inte fått det här slutet som man har velat, men det finns större saker än hockey i världen också. Och ja, om vi stannade vid första säsongen, så det play-in-spelet och sen ett kvartsfinal. Vi minns ju att du fick igång ditt målskytte, du öste in poäng där. Hur var det att känna verkligen? Ja, nej, men det var väl en känsla lite som man inte varit med om innan, där det mesta gick in, det mesta man gjorde gick ens väg och lagets väg, så det var otroligt kul att få bidra i det slutspelet som jag gjorde, och sen red man nog på den vågen ganska så länge innan det tog ganska tvärstopp lite senare i ett annat land, men hela tiden av känslan att få komma tillbaka till Djurgården och spela har varit en trygghet för mig. Och under de här åren, liksom, vad har du för höjdpunkter? Vad minns du särskilt? Det som ploppar upp direkt i hjärnan är ju såklart finalspelet förra året. Eller slutspelet i stort. Sen är det klart man kommer ihåg sitt första mål i SHL-tröjan för Djurgården. Och, men det som... Det som blir det man mest kommer ihåg är såklart slutspelen och framförallt det som var förra året. Efter slutsignalen när vi har förlorat guldet och vi har en publik som ändå står och sjunger i nästan en halvtimme. Och det är knappt som man märker att ett annat lag har vunnit någonting mer än att det var fullt fokus på oss som spelare och vår publik som är helt fantastiskt. Så det är väl mest förra årets slutspel som man kommer ta med sig. Och ja, när du nämner publiken, du är ju en av de spelarna som verkligen har berättat utåt och ventilerat hur mycket du uppskattar fansen. Hur är det att spela inför ett fullsatt Hovet eller Globen? Det är framförallt få förunnat att få göra det, men just känslan den är svår att ta på. Man njuter varenda sekund man är på isen, och det är kanske där lite som grämmer en idag när man sitter här, att man inte fick uppleva ett sista slutspel innan man gick vidare i karriären. Men så pass många matcher som man har spelat både på Hovet och Globen med så pass bra publiktryck och stöd från läktaren som jag väl har gjort, så otroligt glad över att få uppleva dem. Och om du plockar fram några spelare som betytt mycket för dig under tiden i Djurgården,
dyker upp i huvudet? Nej, men det är klart Hank är en av de som varit med här från början sen första dagen jag kom hit, och han är fortfarande kvar och liksom med ett leende på läpparna och full fart varje dag och en jättefin kille i alla dess former. Så det är väl framförallt han som man ser som har varit med hela vägen. Och sen är det klart, när jag kom in här första året när Tore sen kom också, och med att Andersson och de här lite äldre grabbarna som man kunde ta rygg på, som drev den gruppen det året såklart, som man fortfarande har kontakt med, som är fina grabbar också. Jag tror inte jag kan säga något negativt om någon som har varit här under de åren som jag har varit här, utan det är mycket, mycket, mycket bra killar som har kommit och gått, och men den som har bestått är väl Hank, och det är väl han som man har verkligen sett upp till och tagit rygg på både i gymmet och på isen, och med hans inställning som han har så är det en kille man ska hålla hårt i. Och du har ju betytt oerhört mycket för Djurgården över hela isen, men främst det liksom som har utmärkt dig är ju ditt skott och ditt målskytte. Har du något minne, något särskilt målminne? Kommer du ha något mål mer än annat? Nej, men det man kommer ihåg är väl såklart alltid det första man gjorde. Jag kommer ihåg, nu sitter vi i den kurvan här, Sörensen hade pucken nästan vid förlängda och hittade en passning rakt igenom i nästan, vad är det, 5-6 personer, och jag kommer ner på bortre och får lägga in den i nästan öppen kasse såklart. Sen är det väl slutspelet mot Brynäs där, det, som jag sa innan, det mesta som jag gjorde gick rätt och fick göra några mål och några assist där. Sen såklart, det var någon final nu förra året mot Frölunda som jag fick sätta dit en. Visst, det var väl 5-1, det blev det målet, men det är sådana saker som, eller sådana mål som biter sig fast i hjärnan och som man kunde suga ut varenda sekund av just den känslan. Och det har blivit några stycken som tur är, men det är väl just de som man kommer ihåg allra mest. Och även om vi inte fick vinna någonting nu när slutspelet ställs in, så fick du ändå avsluta med att ta hem priset för årets back i Djurgården, Rolle Stolts pris. Hur mycket betyder ändå det? Nej, det är absolut hedrande. Det är bevis på att man har gjort någonting bra under en längre tid och en säsong. Och det jag kände väl själv också, att min lägsta nivå har jag höjt under den här säsongen som har varit, och det är något man kommer försöka ta med sig i fortsatta karriären också. Och hur mycket känner du att du har utvecklats i Djurgården, och på vilket sätt? Jag har väl gått från en liten fjunis till en man, känns det väl som, både på och utanför isen. Men framförallt så har jag fått otroligt bra hjälp av spelare och ledare runt omkring laget, både fystränare och på isen. De tränarna som har varit, så utan om jag inte hade varit där de här åren, så tror jag inte jag hade varit där jag är idag. Och om du efter din utlandskarriär, hur högt ligger Djurgården om du skulle blicka tillbaka mot Sverige? Nej, men det är såklart som de brukar sjunga på läktaren, så är det nummer ett. Absolut. Den dagen som jag vill komma tillbaka till Sverige, om Jocke är kvar, så ringer jag nog han först och ser hur läget ligger till såklart. Det är den känslan som jag har nu, och jag tror inte den kommer rubbas. Vi får hoppas att vi ser dig i Djurgårdströjan igen. Det hoppas jag också.